Och vad roligt att du kommer hit och lyssnar på del nummer 4. Jag förstår att du har varit väldigt ivrig att få höra den fjärde delen av de här videorna om kondensatorer. För kondensatorer är ju så fantastiskt roligt och spännande. I alla fall, i det här avsnittet så tänkte jag prata om vad som påverkar kapacitansen hos en kondensator, det vill säga laddningsförmågan. Hur bra den är på att fånga laddningar när man laddar upp den, eller hålla laddningar när man laddar upp den. Jag har gjort en schysst liten bild här nere. Ska jag scrolla ner lite till så jag får se hela. Här har jag förstått att en kondensator, väldigt enkel kondensator. Det här kallas för en plattkondensator, och det är egentligen bara plattkondensatorer jag pratar om här i de här videorna. Det är de enklaste, och det räcker för att förstå hur kondensatorer fungerar, liksom principen bakom dem. Här har jag en spänningskub med en positiv och en negativ pol här, och positiva kopplar jag hit, negativa kopplar jag dit. Och så kommer det då laddningar som hamnar på de här, och vi vet sedan tidigare att vi har positiva laddningar på ena sidan, på plussidan, plus också, så här. Och vi har lika många, kom ihåg, lika många negativa laddningar på andra sidan. Vi har plus Q här och vi har minus Q här. Så, och då kan man fråga sig, vad är det som gör, berättar hur bra en kondensator blir, hur bra den är på att fånga laddningar, det vill säga bestämmer dess kapacitans. Och det finns ett antal faktorer som man har här, och det finns faktiskt ett bestämt antal när det handlar om plattkondensatorer, och det gör det ganska enkelt att räkna ut hur bra kapacitans de har, hur hög kapacitans de har. Den första, nu ska vi se, faktorer. Den första är ganska enkel och självklart, det är arean. Arean, parentes A. Nu ska vi se, jag sätter den i gult A. Har vi en dubbelt så stor kondensator så får vi dubbelt så bra kapacitans. Det är inte så konstigt liksom. Med en hälften så stor yta så kan vi hålla hälften så mycket laddningar. Och det är ganska självklart. Speciellt om man sätter två kondensatorer bredvid varandra och liksom använder dem tillsammans, så inser man lite grann att de blir dubbelt så bra på att hålla laddningar. Nästa grej är mindre uppenbart, och det är avståndet mellan plattorna. Avstånd mellan plattor. Plattorna. Dorna. Den kommer jag kalla för lilla d. Vi kommer bygga upp en formel av det här så småningom. Så nu kan vi se om vi kan markera det här. Det kanske jag ska ta i gult också. Här har vi d. Här har vi arean A. A. På det viset. Med ett mindre avstånd så blir de här bättre på att hålla laddningar. Det blir kondensator bättre på att hålla laddningar. Och det kan man lite grann tolka som att plus och minus laddningar är bättre på att liksom dra ihop varandra. Dra sig till varandra och hålls kvar här bättre. Om man vill förstå så. Jag är inte helt säker på att det är ett bra sätt att förklara på. Men så tänker jag just nu i alla fall. Och ett mindre avstånd gör att det blir bättre. Det betyder att vi så småningom kommer att ha det i nämnaren för att räkna ut kapacitansen för en kondensator. Sen så har vi någonting som bestämmer styrkan på det elektriska fältet här. Och det här, vi har en naturkonstant som kommer in här som berättar hur bra, eller hur bra vakuum är på att bli polariserat av det här elektriska fältet. Och det här är en ganska knepig historia, så jag kommer inte gå in jättemycket på det. Men jag ska skriva en schysst formel, eller schysst ord. Den heter nämligen kapacitivitet för vakuum. Kapacitivitet för vakuum. Den här hänger ihop med ljushastigheten, kan jag berätta. Men inte på ett jätteenkelt sätt. Den betecknas med epsilon 0. Det här lite krulliga e-et. Nu ska vi se, det här blir mindre. Nu händer grejer här. Oj, oj. Där. Det lite krulliga e-et heter epsilon.
grekisk bokstav. Epsilon 0 är här kapacitivitet, eller även permittivitet kan det kallas, för vakuum. Och berättar hur polariserat vakuum blir av elektriska fält. Och det påverkar hur liksom, elektriska fältet här emellan beter sig. Och det i sin tur påverkar hur bra de här håller i varandra. De här laddningarna håller i varandra. Och det är någonting man slår upp i en formelsamling. Det här kapacitivitet för vakuum. Det är någonting man mäter en gång för alla. Och sen så vet man, för det är samma i hela universum. Åtminstone den delen som vi bor i. Men sen kan det hända att man inte har vakuum här emellan. Utan man har kanske luft. Eller man har någonting annat. Och då finns det, brukar man tala om relativ kapacitivitet. Om man sätter in en plast däremellan så kanske man får någonting som är 5 gånger bättre på att bli polariserat. Och då har man en relativ kapacitivitet som är 5. Nu ska vi se. Relativ är bättre. Oj, mycket att skriva. Relativ kapacitivitet. Kapacitivitet. Ja, nu blir jag tvungen att flytta den här lite grann. Där. Kapacitivitet för ämnet. För ämne mellan plattor. Nät. Oj, vad mycket att skriva. Mellan plattorna. Ämnet mellan plattorna. Och det här kallas för epsilon R. Ganska ofta. Så vi har arean på kondensatorn. Ganska uppenbar. Avståndet mellan plattorna. Inte lika uppenbart. Men det har att göra med bra plus minus laddningarna håller sig till varandra. Kapacitiviteten för vakuum. Någon form av kalibrering bara, som liksom berättar hur bra sånt här funkar i universum i allmänhet. Slår vi upp den visar sig vara... Nej, jag kommer inte ihåg den i huvudet ens. Du får slå upp din formelsamling. Sorry. Och sen den relativa kapacitiviteten för ämnet som vi har mellan plattorna. För man kan förbättra de här genom att sätta in plast eller glas eller papper eller vad man nu har för någonting. Och alla de här ämnena har olika relativ kapacitivitet. Så det får olika bra kondensatorer. Och nu ska vi se. Till slut får vi det här. Håll i er. Jag undrar om jag ska ta det här i rätt. Jag tar det i rätt. Här kommer det röda. Så. Då får vi att kapacitansen C kan vi räkna ut som, vilken ordning ska jag ta? Vi börjar med faktiskt den naturkonstanten vi har, de är coolast. Epsilon 0, kapacitiviteten för vakuum eller permittiviteten i vakuum heter den. Kan vara kul att lära sig. Gånger epsilon R. Så här har vi liksom, så här bra är kapacitiviteten. Så här hög är kapacitiviteten mellan plattorna. Vi har någonting att utgå ifrån så tar vi det gånger 5 eller gånger 2 eller gånger 1 blir det för luft. För ett, eller luft är väldigt nära vakuum i sin kapacitivitet. Så tar vi det gånger arean på plattorna och delar med avståndet mellan dem. Vi tar SI-enheter på alltihopa det här för SI-enheter är bra. Och det här ska jag säga, det här gäller ju för plattkondensatorer så är det värt att skriva upp det. Då tar vi det igen. För plattkondensatorer. Plattkondensatorer. Densatorer. Och det är de enda du kommer träffa på i fysik B-kursen. Men om någon säger att här har vi en kul kondensator eller en cylinderkondensator eller någonting sånt. Så ska du tänka, det här är inte en plattkondensator. Då kan jag inte använda den här formen. Det kan vara bra att veta. Så. Och vad kan man dra för slutsatser av det här då? Om vi vill ha en väldigt effektiv kondensator. En extremt effektiv kondensator. Så ska vi då försöka ha så stor area som möjligt. På två plattor. Ha ett litet avstånd mellan dem. Kanske en tiondels millimeter eller någonting. Och vi ska ha ett ämne mellan plattorna som är... Som har så hög kapacitivitet som möjligt. Så hög relativ kapacitivitet som möjligt. Och det finns kondensatorer som har flera kvadratmeter stor area. Men ändå får plats i en liten burk. För man har rullat ihop dem på ett fiffigt sätt. Och det är smart. Så gör man ofta med kondensatorer. Får se om jag kan scrolla upp till de här bilderna jag hade i början. De här kondensatorerna. Som man faktiskt använder i kretsar. Det är så här små ihoprullade grejer. Ganska stor yta.
som man då snurrar ihop och har jättelitet avstånd mellan, och så får man rätt så bra kondensatorer ändå. Och för att slippa få såna här oönskade urladdningar, nu scrollar jag ner här igen, så att det inte går blixtar mellan de här två plattorna, så ska man också se till att det här ämnet man har mellan inte bara har hög kapacitivitet utan också isolerar jättebra. Sätter du en ledare här emellan så kommer de här plattorna laddas ur direkt, för då går strömmen rakt igenom dem. Så det ska vara så bra isolator som möjligt och så hög kapacitivitet som möjligt. Ja, det var det. Så kan man räkna ut vad heter det? Kapacitansen heter det, tack. För kondensatorer. Och som vi vet tidigare, kondensatorer är användbara som små batterier för att spärra likström eller för att stabilisera spänning och sådär. Det är bra att ha sådana i kretsar när det är känsliga grejer man har i kretsarna, och det, så är det ibland. All right, då är vi nästan klara med det här. Jag tror att det blir ett avsnitt till då vi pratar om, eller jag pratar om, hur det blir när man kopplar in kondensatorer i kretsar, flera stycken samtidigt, om man har dem parallellkopplade eller seriekopplade eller så, och hur man ser på deras sammantagna kapacitans. Men det blir en ny video. Tack för att du har lyssnat så här långt. Vi hörs!